Det här är ju coolt. Ja. Holly är fortfarande sjuk, men vi har ju med oss hennes, eller vi har ju med mini Holly. Mini Holly. Vi ska ju flytta idag. Vi ska få ett större rum. Hur sjukt är inte det? Åh, så nice. Så vi, vad tänkte vi? Vi tänkte att vi ska överraska henne lite. Exakt, vi kör helt enkelt. Hon får vila upp sig och så överraskar vi henne. Så löser vi resten med då Emma och lite bärhjälp och sånt. Och så löser vi det här. Oj, eller hur, bra va? Det blir väl bra, Holly, va? Ja, va? Ja, det blir jättebra! Ja, men, det är bra. Alltså det känns ju både bra och dåligt. Men det känns som att det är, vi är redo typ. Nystart. Nystart, ja. Och att man får lite mer space. Ja, vi är ganska bra på att sprida ut oss. Ja, kan ju jag känna. Vi har ju väldigt mycket grejer liksom. Så att, men det kommer bli jättebra. Mm. Det känns bra. Nu kör vi! Ja. Lasta på här då! Kom igen! Hjälp till! Du glömde en sak. Jaha, det var en kudde. Det var en pärs. Liten och var super sina föräldrar. De bara, nu flyttar jag! Är det någon som har gjort det av er? Ni blir riktigt arga. Åh, det kliar! Det kliar där. Var? Här, nej, där. Där, på den sidan. Nej, andra sidan. Åh, tack. Så! Let's go. Alltså Holly, du gör ingenting. Nej, men hon bara låter sig. Hjälp till då. Nu ska vi ta lite kaffe. Ja. En liten paus. Och sen ska vi inreda. Fikarast! Men det blir fint. Vi ändrar lite. Vi ska först städa upp lite. Det är ju lite mycket grejer. På samma plats kanske. Men det blir nog bra. Det blir nog bra. Detta.